Jag har satt på... Eller jag har fyllt på vatten. Och satt på här för att värma vatten. Och den här röda här naturligtvis är för varmvatten. Och den gröna här nere borde vara för kallvatten då. Och kallvatten har jag redan fått i kran. Och ni hör hur det låter från min traumatic, den här. Så den kämpar med att få bort luftfickor tror jag. Så i min bil så här i panelen så har jag tryckt på den här som är en liten kran. Och så kallvatten här. Det funkade för ett tag sedan. Funkade på toaletten så vi tar över här. Vi ser om det är, finns tillräckligt med vatten eller om jag spolar för mycket. Då trycker jag på den här. Där är orsaken. Okej. Okay. Då stänger jag den här. Jag har fyllt på vatten och det gick upp hit. Oj. Jag fyllt på vatten och det gick upp hit och nu är det ju på rött här. Ser du igen? Min vattenslang här ute är, det ska gå ut. Det kommer så lite vatten från den eftersom det är vinter så är det bara en liten stråle. Men vi går ut och tittar i alla fall för jag hittade tappningskranen. Du vet att jag sa att jag sa att jag inte hade hittat den och att tanken var full med gråvatten här. Så nu låter det här. Nu ska vi se. Oj, oj. Det är något som rinner där borta. Vad fasen är det? Nej, det är ingen idé. Det här kommer inte funka. Alltså... Det var skita i det. Det rinner rakt ner. Och det är bakom här. Det är under där i traumatiken. Okej. Okay. Hur du än gör så blir det bara skit. Varför? Här händer det grejer alltså. Jag stänger av, eller pumpen är avstängd. Stängda. Jag måste undersöka det här. Här är min fantastiskt fina handbok. Bra va? Bara det att det är på tyska. Men jag väljer internet. Här har vi informationen. Det är, ni ser den här som går ner här genom golvet. Det är den. Och den ska vara av. Alltså den ska vara i det läget när man inte använder bilen på längre tid. Så den här trycker man ner eller så trycker man upp den. Så nu ska ju den här upp då. För att det ska funka. Så. Och nu är det så att jag har ju börjat använda den här fläkten här som går på 230. Så jag använder ju inte gasolen här bak. Så då kommer det bli lite skillnad här. Här på sommardrift, då ska jag ställa den till 40 eller 60 grader.
Så jag kommer sätta den till 40, för jag vill inte ha värme. Så här ser den ut. I vanliga fall, så om jag vill ha värme så ställer jag den på D. Och vill jag ha värme, alltså megasol, och värme av vatten, då sätter jag den på E. Men på sommaren, då är det C som gäller. Och eftersom jag inte vill att värmaren ska gå igång och värma nu, eftersom jag har annan värmekälla som är dubbelt så billig än gasolen, så måste jag använda mig av sommardriften då. Men då så, då är det så att vad jag ska göra är påfyllning av varmvattenberedaren. Stänga den elektriska säkerhetsavtappningsventilen genom att dra upp knappen. Så då drar jag upp den där knappen. Och så har de lite föreskrifter där. Slå på strömmen till vattenpumpen. Ja, och det gör jag ju på panelen här uppe på väggen som jag har visat. Så först dra upp den. Sätta på strömmen. Och öppna varmvattenkranarna i köket och badrummet. Mm. Så ska jag vänta då tills då. Ja, så då gör jag så då. Ska jag ha med mig min mobil som fungerar min lampa. Så. Här ser ni den röda. Då ska jag dra upp den. Så. Och sen ska jag gå och sätta på här. Ser ni? Sen ska jag sätta på varmvatten där. Och varmvatten här inne. Så. Ska jag se att den fortfarande håller sig uppe. Ja. Låter uppenbarligen lite bättre. Börjar komma lite där. Badrummet. Jag tänker att den här röda är varmvatten. Om den här röda som jag drog upp åker ner, då börjar den tappa. Mm. Och här undrar om jag har den rätt, eftersom det inte händer någonting här alls. Det finns ingen röd markering. Jag tror att det är så. Nu ser jag vad som... Ja, just det. Men en sak har jag glömt. Där. Så. Jag har satt på den på sommar. Nu börjar det låta i badrummet ordentligt. Åh, här! Haha, det kanske funkar. Ja, är fortfarande. Ja. Kylar jag ut alla bubblor i systemet. Man hör hur det låter. Här under är vattentanken. Och det är fullt med vatten. Här.
Nu blir jag lite fundersam på om jag har gasolen på. Vi går ut och kollar. Och drar samtidigt ur slangen. Det är fullt med vatten. Så. Den här kan vi ta ut. Det är fullt. Och. Då hörde jag den. Gå igång. Den är fortfarande uppe. Och så, den här som ska stå på 60 och det gör den. Nu är det bara vänta. Och så kan vi ju kolla i instruktionsboken vad det är för typ av värmare. Tryckt upp den. Så att det inte går igenom golvet. När jag ska ställa ifrån mig den ett tag. Då ska jag trycka ner den här och då rinner allt vatten ut. Så långt vet vi. Men då vore det intressant att kolla vad det här är för typ. Hur den värmer. Gastyp, gasol, arbetstryck 30, vattenbehållare 12 liter. Aha, är den inte på 12 liter? Okej, då vet man ungefär vad man får duscha. Det är enda orsaken varför jag ska ha varmt vatten. Jag har gasolspis. Jag värmer vatten på spisen. Det finns ingen anledning av varmvatten till något annat än dusch. Men varmvattenberedaren, cirka 30 minuter. Då får jag helt enkelt återkomma om 30 minuter och se vad som händer om 30 minuter. Om jag kan ta mig en dusch. Nej, jag ska inte duscha idag. Men när jag vill duscha så ska jag kunna duscha. Och den här duschen är ju faktiskt fantastiskt stor. Jag är riktigt nöjd med den. Ja. En ny sak man har lärt sig idag. Eller ja, vi har inte sett resultatet än, men förhoppningsvis. Kom alltid ihåg att du är unik. Precis som alla andra.